Vad är egentligen skillnaden på Savage Gear, High Rider, 170, V1 mot V2? Jo, skillnaden som ni kan se nu. Färgen kanske. Men de har förbättrat en grej som jag verkligen tyckte var toppen. Det är deras hårda lådor. Om man jämför med den första modellens lådor så är den av ett väldigt mjukt tyg som klarar av en viss mängd regn. Men med dessa lådor så vågar du verkligen ha med dig din elektroniska utrustning. Som till exempel laddare till GoPron eller batteri till ekolod, vad som helst. Här bak som ni ser är det också en väldigt stor låda. Och i den får du plats pumpen till exempel. Sen kan du även ha med dig din mat och sånt för lite längre dagsturer. Och i deras största sidoväska får den viktigaste lådan plats. Perfekt. Flugasken för gäddflyge. Och inte nog med det. På botten av båten så har de förstärkningar. För att man ska kunna släpa dem från till exempel bilen till sjön. Och då har de ju gjort ett perfekt handtag för just dra din ring. Det är en utav sakerna som saknas på High Rider 1. Sen en annan skitbra grej. Det är att ni ser här. Under den här stolen har vi pumpen. För att fylla luften i själva stolen. Men på V2:an här så ser ni att den är på ryggen. Så nu är det ingen risk att man sitter sönder den pumpen i alla fall. Och sen de två andra pumpställena är ju på sidorna. Precis som det är på H1. Det är samma fotstöd på ettan som det är på tvåan. Men som ni ser här har jag plockat väck det. Årorna är också snarlika. Så nu har jag ju berättat fördelarna med High Rider 2 mot High Rider 1. Men vad är egentligen nackdelen? Jo, nackdelen är väl färgen helt enkelt. Att High Rider 2, den är ju svart. Och är det soligt och varmt så är ju risken att den expanderar väldigt mycket. Ja, sen kan ni tro själva vad som händer. Så det gäller att vara väldigt noga med att inte ha den hårdpumpad när du ska ut. Så, men i alla fall, jag kommer ju välja min tvåa alla dagar i veckan. Och just det, en annan sak med, som jag själv använder den till nu i helgen. Det är att i denna stora lådan kan du klämma fast spöna smidigt och enkelt. När du ska till exempel då paddla ut. Så där ja, det var väl lite kortfattat om mina ringar. Så tveka inte en sekund på att köpa det är just en Savage Gear High Rider 170 V1 eller V2. Du kommer älska det.